Den 25 augusti kommer Konsum Värmland att öppna Karlstad saluhall i handelskvarteret Valvet. I den nya saluhallen kommer man att kunna köpa färskt bröd, kött, fisk och delikatesser från olika aktörer. Vi hälsade på under bygget och fick en liten rundtur av saluhallschefen Virginia Ullström. Vi står här nu i färskvarulängan där vi kommer att se färskt kött, skärk, färsk fågel. Och här nere har vi fiskdisken då med färsk fisk och skaldjur, rökta produkter och andra tillbehör. Kan vi berätta lite om saluhallen i stort här? Saluhallen i stort är ju en mötesplats för olika handlare och aktörer. Vi har idag ungefär mellan 40 och 50 stycken med oss som kommer att vara här nere. Där var och en driver sin egen försäljning. Men vi har då en gemensam kassafunktion för de som inte har möjlighet att ta betalt här nere. Finnas på plats. Ni kommer att ha hela spektrat från kött till kryddor? Kött, fisk, skärk, grönsaker. Vi kommer att ha kryddor, te, kaffe, vatten. Bryggerierna kommer att vara med öl. Ja, det är en del bås, olika bås här också. Ja, det här är då torgbås som vi kallar dem för. Där man då hyr den här ytan och inreder själv och fyller upp med det sortiment man vill ha. De har vi 12 stycken utav. Och några då har gått tillsammans så man kommer att se 4-5-6 olika aktörer i ett bås. Mm, och det är värmländskt? Det är värmländskt det mesta, men även import kommer det ju vara. Och vi har även handlare från Dalsland med oss här nere så att men grunden är värmländskt. Stod vi diskarna, köttfisk och så, men där finns ju resten också då. Ja, precis. Torgbås som sagt, där har vi ju, det kommer vara mest kolonial, men det kommer även möta då, även kött i den här delen kommer det finnas, och fisk också. Det kommer att finnas hyllsektioner som vi har lite mindre aktörer med. Och här blir det bageri, berätta lite. Här blir det då ett stenugnsbaksbageri. De kommer att stå här nere 6 dagar i veckan. Grunden i brödet kommer att vara surdegskultur. Här kommer man att stå från tidig morgon och baka bröd så att när vi öppnar upp här vid 11-tiden så kommer det dofta nybakat bröd. Det går att få färskt hela tiden? 6 dagar i veckan, ja. Och här har du ett ställe som du tycker kommer att bli trevligt, både med färger och lukt? Det här är färskvarön nere i saluhallen. Här kommer det vara bland annat ost och skärk, glass från lakarna. Det kommer att finnas 15-20 sittplatser här där man kan sitta och äta lättare luncher och fika. Det här är då mittpunkten där vi kommer att ha kyldiskar runt hela och då det stället där vi har mest sittplatser. Kommer vi servera någonting där också då? Det kommer att serveras lättare luncher. Man kommer att kunna köpa med sig härifrån självklart också. Och det här ligger ju i bottenplan. Det här ligger i bottenplan i Valvets, handelskvarteret Valvet, där myrorna tidigare låg. Rulltrappa ner. Rulltrappa ner som vi ser bakom oss här. Och rulltrappa upp om man har handlat mycket. Och rulltrappan upp och vi har även en hiss